Om man gör det här som en maskin utan känslor, då funkar det. Med all din kunskap du har och så vidare, hur har du gjort om du skulle börja om? Det är liksom tricket för att bli enormt förmögen. Vad spontant är ett begränsat kapital för det? Ja, men det är väl några 100 000 då. Ja, ni har pratat innan. Nej, kan man ha en så här genuint stark, brinnande tro på sin egen förmåga, då är det lugnt. Då kan man göra det som helst. Vad är du mest exalterad över just nu?